Mer eller mindre, eller amerikanska tacos. Men alltså, det är exakt samma sak. Exakt samma sak utom en liten skillnad. Där fick jag skjuta upp själva löken. De har tydligen inte lök i sina tacos här. Men då kollar man grejerna här, de har tomat. De har, vad heter den här, gräddfil. Oist, den röda såsen med klumpar och skit i. Sallad. De här runda bröden, alltså det är allt. Det är samma och det smakar likadant. Det är fascinerande. De äter inte i köket då, right? Jag gillar inte det. Det är bara vi som hänger här i köket. De äter ju bilen. Eller någon annanstans i huset eller köket. Ja, jo. Alltså de äter bilen när de är ute och håller på. De går inte in där till bilen. Jag tror det var vi som står i köket och käkar. Ja, vi står i köket. Alla de andra rum och gör en grej. Skitsamma. Utöver det så idag har varit en väldigt ospännande dag. Jag fick inte ha filmat så mycket. Det enda som var spännande var att Young B fick en GoPro. Eller fick, han köpte en GoPro men han fick den billigt. Yo, what's up? It's Young B in the house. Just been purchasing some shit, I'm about to tell you. Köpte precis en GoPro, White Edition, Rian. Yeah. So far it's been so good. Nej, men det har varit skitbra. Det är för varmt här då. Jag pratade igenom projektet idag. Lite grann, vårt första mötet om det. Det blir fett. Alla är on board och jävligt peppade. Och det verkar som att det kommer bli riktigt bra. Mm. Vi var där till slut. Så det är nice. Det verkar mycket taggade på hela grejen att vi är uttaget nu. Men nu när vi fick förklara projektet så... Vi förklarar projektet, de sitter uppe i rummet nu i studion. Och vi har gått ner så jag kan tänka mig att de sitter och surrar och då funderar ut saker och ting eller så gör de något helt annat. Det var definitivt en film i bakgrunden i alla fall. Ja, det kan vi säga med förut. Dock utan ljud den här gången, men det kanske var för att det var liksom, nu ska vi sitta och planera. Det var till lite ljud. Man tunnar ut den ganska fort, man vänjer sig. Här kommer Mally också. Oh yeah. Came back for another one. I'm Mally, president of Black Beatles, you know. I do my thing, musician. Hungry as fuck right now. So I wasn't really hungry, did you like it? Huh? Did you like it great? That shit was great. A question. I noticed that people always have a movie on in the background, but not necessarily watching it. Yeah. Just on. Yeah. That's kind of my thing. It's a distraction. I just keep it on back there, you know what I mean? So you distract yourself. Yeah, I kind of like to work best when I'm working against something, if that makes any sense. Mm. You know what I mean? It's just, it makes me concentrate hard. And then if I need to step aside for a second, just turn around and laugh real quick. You know what I'm saying? That's in it. That's a perfect. Mat. Det kommer med mycket mer mat, mycket mer konstig mat. Vi börjar med här maträtten så ni inte får kulturchock där hemma. För det kommer komma fler, det kan jag lova garanterat. Yeah, flame up on my spit. Like a chick was riding me reverse cowgirl. Bästa bara kvalitet och märke shit. Kickar någon nice, har massa deg och tunga Nike kicks. En fet bil och jag är redo för glid. Tyngsta guzzen bredvid och hon vet hon är fin. Hennes läpp.